I maj 2018 träder en ny förordning i kraft. Den kallas för GDPR, eller General Data Protection Regulation. Syftet med GDPR är att ge individer ett starkare skydd för deras personuppgifter och förhindra att företag eller organisationer missbrukar användningen av personuppgifterna. Det här kommer att ställa stora krav på dig som ansvarar för säkerheten på företag som hanterar personuppgifter. Personuppgifter måste skyddas. Smart teknik är en del av lösningen och moderna datorer med Windows 10 är bra hjälp på vägen. Så vad är smart teknik? Jo, det är funktioner som krypterar information och hindrar den från att hamna i fel händer. Det är system som skyddar er mot malware och andra attacker. Och det är bevakning som tidigt upptäcker risker och som hjälper er att rapportera eventuella problem. Så hjärtligt välkommen, GDPR! För med Windows 10 kan du känna dig betydligt lugnare.